och ja. Vinnare på samma vecka. Hur gör ni än det? Ja, det är en massa kärleksfulla människor där ute som röstar på oss. Ja. Helt fantastiskt. Det är det största, by far. Tack vare dem som är här. Ja. Hur kändes det på scen? Ja, vi satte dem. Det var bara det kom över oss som ett lugn och sen bara... Jag borde inte säga det, men jag missade faktiskt ett steg. Eller jag vet inte om jag missade det. Gjorde du? Vad kommer hända med Erik nu då? Blir det pussel ändå? Kicken. Du vet att du tar in... Kicken. Jag kan inte få en sån härlig pussel vi fick sist. Du eller han? Nej, men Erik, ni? Det känns som en blöt fisk. Men vad vill ni säga till alla härliga nöjesmusikfans som älskar er? Tack så himla mycket! Vi älskar er också.